Mainander. Jag vill säga, Janne går runt i båset nu och Janne Karlsson, alltså Linköpings tränare, delar ut order, förbereder spelarna vad som kommer att hända nu. När ska vi ta målvakten, vilka ska vara inne och så vidare. Jag har inte hört något liknande här på Hovet, tror jag, på 25 år eller något sånt här. Inte sen Hammarby gick upp i elitserien 1984 har det gapat så mycket här inne. Nej, det är, hockeyn är på väg tillbaka i Stockholm och det behöver idrotten och sporten.